Här följer en intervju med mig, Martin Stensjö, från den 13 december 2020. Min gamla vän Martin Ågård, som är journalist på Aftonbladet, har kontaktat mig för att göra en intervju. Han jobbar med en podd som handlar om konspirationsteorier. Tanken är, som han säger, att han vill lyssna på mig, sätta sig in, försöka förstå min världsbild som skiljer sig en hel del från hans egen. Vilka intentioner Ågård hade med intervjun visste jag inte då, men hoppades på att det var ett ärligt försök till öppen dialog. Min tveksamhet gjorde dock att jag innan intervjun krävde att få behålla ljudfilen tills jag kände mig trygg med att en objektiv bild var ambitionen med samtalet. Tyvärr grusades mina förhoppningar under intervjun, då mina svar oftast möttes av gäspningar, ointresse och trötta kommentarer som... Då måste jag fråga, vad var det för källa på det här? Ganska snabbt förstod jag att detta inte handlade om att försöka förstå. Det handlade om att måla ut mig som en faktaresistent konspirationsteoretiker. Det blev ännu tydligare när Aftonbladets podd Den största konspirationen senare publicerades. Podden visade sig vara ett klart karaktärsmord av mig. Att gå så långt att man offrar en vän för att få till ett reportage säger kanske allt. Aftonbladet verkar inte vara intresserad av några andra åsikter än sina egna. Ett synsätt som kan beskrivas så här. Tänk som oss, eller tänk inte alls. Eller varför inte? Tänk inte själv. Lyssna på oss. Även jag spelade in intervjun för att om det behövdes kunna göra en egen kommentar på Aftonbladets publicering. Trots att jag avböjde att medverka så bygger ju Aftonbladets podd till stor del på våra samtal. Efter intervjun fortsatte Ågård att kontakta mig via sms och messenger. Jag svarade flera gånger att jag inte ville ha någon vidare kontakt i ämnet och att jag tyckte det började kännas obehagligt. Men textandet fortsatte. Ågård sa senare efter intervjun att det förmodligen inte skulle bli någon podd. Jag blev därför lite förvånad när jag av en slump såg podden Den största konspirationen i Aftonbladets flöde. Jag lyssnade och förstod omgående att det var mig han talade om. Vidare förstod jag att våra gemensamma vänner inte skulle ha speciellt svårt att förstå vem personen i podden var. I del 2 av Aftonbladets storiespodd Den största konspirationen hävdar Ågård att jag anklagat honom för att medvetet ljuga i sin nyhetsrapportering. Det är ett falskt påstående. Jag tror att medieklimatet är så infekterat att journalister som Ågård inte förstår vilkas ärende de springer. De litar blint på att de nyheter de får från TT, Reuters, CNN, New York Times, The Post, DN, Sveriges Television och så vidare är kontrollerade och inte behöver vidare faktagranskning. Skulle man bemöda sig att själv faktagranska dessa nyhetskällor som jag gör, skulle man själv vara en konspirationsteoretiker. Det journalistiska arbetet idag kan närmast liknas som en nyhetsbyrå där man vidarebefordrar propagandistisk agendajournalistik, alla copy and paste. Jag väljer nu att själv publicera samtalet som replik på Aftonbladets publicering. Jag gör det för att våra gemensamma vänner och Aftonbladets lyssnare ska få en mer rättvisande bild av vad jag står för och vad som sades i intervjun. Denna publicering kan även ses som en insikt i hur media, och i detta fall Aftonbladet, arbetar. I första delen diskuterar vi följande. Palmemordet. Medias ägardirektiv. Rockefellers påverkan på media och deras inblandning i organisationer som FN. Vi talar även om klimatfrågan och Jakob Nordangårds bok Rockefeller, en klimatsmart historia. Det här är del 1 av 4.
Men nu tillbaka till sakfrågan. Du behåller minneskortet därför att du inte litar på min arbetsgivare. Grejen är att dels det, och sen så vill jag att jag vill liksom veta mer vad din programidé är. För att många av de här sakerna som jag skulle vilja prata om och förklara, det tar lite tid att förklara det. Det är inte liksom svartvitt. Jag tänker att vi ska ha ungefär 2 timmar på oss. Programtid eller? Programtid. Det blir inte du i 2 timmar, men det ska vara två avsnitt på 1 timme var, ungefär. Och grejen är, jag vet inte heller, liksom, vi börjar här nu. Jag vet inte heller riktigt vad programidén är, men programidén är väl att vi träffas, vi förstår varandra sen länge tillbaks. Vi känner varandra. Vi har jävligt olika syn på vissa saker, uppenbarligen. Och du är nere med det jag kallar konspirationsteorier, du kallar det någonting annat. Och du visar för mig vad du tittar på, vad du läser, vad du vet, vad du tycker. Och så pratar vi om det. Och sen så kommer jag att undersöka lite grejer. Jag kanske kommer att snacka med de som gör de här filmerna, de som driver sajterna. Kanske prata med någon forskare som tycker sig veta någonting om den här miljön. Eller den här problemen. Och så ska vi prata om media. För det känns som att det är liksom det som står i centrum för hela den här diskussionen. I så här, hur agerar media? Varför rapporterar media som de gör? Hur jobbar media? Jag vill ju gärna förklara hur jag ser på det. Det är därför jag är här. Men jag har ingen lust att vara anonym. Och det tycker jag, det var det första du skrev, att jag skulle kunna få vara anonym med förvrängd röst. Och bara det är ju ett journalistiskt grepp som gör att det redan blir en bias innan man ens har hört vad jag har sagt. Varför då? Ja, för att jag inte skulle stå för mina åsikter och att det skulle vara något fult och kriminellt så att jag inte vågar visa min identitet. Nej. Okej. Men kan du hålla med om att det är kontroversiellt? Nej, det håller jag inte heller med. Märker du inte det på Facebook när du gör en uppdatering att folk blir så här arga och går i svaromål och vill diskutera med dig? Ja, det kan hända, men det är ju det som är meningen. Igår gjorde jag ett inlägg om SVT, att jag tyckte man borde sätta in en betalvägg för att skydda medborgarna mot propagandan. Den fick ju, jag tror den har 400 likes just nu, och jag tror inte att det är en enda negativ kommentar faktiskt. Betalvägg, men gjorde du det på din Facebookvägg eller i någon grupp? Ja, på min vägg och i flödet, och sen delade jag inte några grupper. Vilka grupper? Jag kommer inte ihåg exakt vilka det var. Det var någon, jag tror att det var någon av grupperna som drog iväg mest. Om den hette Debattzon kanske? Debattzon? För det är det här jag är nyfiken också. Jag vill veta vad hänger du? Vilka snackar du med? Vad är det för kanaler du har? Men okej, varför ska du vara anonym? Jo, det är ganska vanligt. Eller det är i alla fall inte ovanligt att media anonymisera folk även om de själva inte vill vara anonyma. Eller skydda deras identitet, ska man säga. Därför att det här låter ju patroniserande, men folk vet kanske inte alltid sitt eget bästa. Och ibland är det liksom inte meningsfullt. Men låt säga att det går några år och du så här ångrar det du sagt. Att du byter åsikt. Att du tänker andra banor. Du ligger här kvar någonstans på nätet. Med ditt namn. Du kanske höra av dig och säga så här. Kan ni ta bort det här? Om jag inte skulle vara medveten om det. Som du säger nu.
Alltså, för det första så talar du till mig väldigt uppfostrande nu, som att jag inte skulle vara vid mina sinnes fulla bruk. Nej, det handlar inte om sinnes fulla bruk. Det handlar om att det är kontroversiella frågor. Det är skarpa åsikter om det här. Det är tuffa åsikter. Det här är inte som liksom en partipolitisk debatt. Det är mycket, mycket tuffare. Och då tänker jag att det är lättare att vara öppen och rak. Och man kan vara anonym. Nej, för mig är det enbart en yttrandefrihetsfråga. Att, jag står för det jag säger. Och så that's it. Liksom. Då får du välja någon annan i sådana fall och intervjua. Om du vill anonymisera den personen. Okej, men vi kan prata vidare. Vi pratar vidare om det. Jag är inte säker. Alltså, du tänker att om jag anonymiserar dig, då kommer du framstå som en skummis. Ja, det finns massor av anledningar till varför jag inte tycker att det är bra. Ja, säger du. Ja, det absolut viktigaste är att min trovärdighet blir totalt nollad. Varför då? Att jag inte vågar gå ut med vem jag är. Du hör ju själv på ordet anonymisera. Vi kan ju inte annat ord, skydda din identitet eller liksom. Ja, men det är ju någonting jag får avgöra om jag är beredd att ta konsekvenserna för det jag säger. Jo. Förvisso, men är det liksom meningsfullt för dig att göra det inför framtida arbetsgivare, inför framtida uppdragstagare eller framtida kunder eller men tror du att det här framtida är, du verkar tro att det här flickvänner, kompisar, alltså vill du ha den här debatten med alla i hela världen? Frågan är ju samma sak till dig. Vill du stå för den här åsikten om 3 år som du har i den här intervjun? Ja. Alltså, ska du anonymiseras också kanske? varför du skrattar, men varför skrattar du? Nej, men okej, vi kanske ska anonymisera mig. Men jag tyckte det var en rolig frågeställning. Jag skrattar inte för jag tyckte det var absurt. Det är en bra fråga. Ja, men det är ju förolämpande. Jag tror så här. Alltså, det är som att förutsätta att jag inte har tänkt på de här frågorna på ett djupare plan. Jag gör ju det här för att jag vill ha en bättre värld. Okej. Okay. Inte för att jag... Alltså det är typiskt det tänket som en karriärist tänker. Det här kanske kan skada mig mot en framtida arbetsgivare. Det här är ju allvar. Det handlar ju om vårt samhälle. Okej. Okay. Men du ser verkligen inte att det finns ett sånt scenario att... Du tänker att du ska förändra samhället så till den grad att alla kommer att tänka som du. Även dina framtida arbetsgivare. Nej, det enda jag vill är att människor ska tänka fritt. Mm. Jag tror så här, alltså, jag kommer omöjligen att kunna skydda din identitet inför våra gemensamma vänner, och vi har många. När de lyssnar på det här, även om vi skulle ha en röstskådespelare eller förvrängd röst eller inte säga ditt namn, så skulle ju väldigt många lista ut vem du är. Men du sätter ju den agendan nu. Nej, men det här handlar om att jag ska säga någonting som skadar mig, som är fruktansvärt och fult. Ja. Men märker inte du av att den här diskussionen om konspirationsteorier är otroligt känslig, känslosam, alltså väcker starka känslor? Men varför sa du nu? Den här diskussionen om... Ja, jag sa konspirationsteorier. Och jag tänker, vi börjar där. Jag tänker börja med att använda det ordet. Sen får du liksom förklara varför du inte tycker det är ett bra ord att använda. Ja, jag kan förklara det. Alltså, här. Bob Dylans senaste skiva. Mm. 17 minuters låt om mordet på John F. Kennedy. Ja, jag har lyssnat på den. Strålande låt.
Ja. Han lanserar ju ingen teori direkt om vem som det här är. Det här, de betraktas ju som foliehattar. Alla de som ifrågasätter den officiella bilden av mordet på Kennedy. Utan det var en ensam gärningsman. Och Dylan, ja, han pratar om flera gärningsmän, eller hur? Ja. Men det är väl ingenting som hindrar att Dylan är en foliehatt också? Ja, men... Okej, vi ska inte använda ordet foliehatt. Eller kan vi använda ordet foliehatt som ett roligt ord? Du får använda vilka ord du vill. Du måste väl ändå förstå att det inte bara är konspirationsteorier, att det inte var en ensam gärningsman som mördade John F. Kennedy. Är lite dåligt insatt i mordet på John F. Kennedy, ska ja. Erkännas. Men det är okej. Det är jag också, jag har inte studerat det. Men varför skulle du inte? Varför är liksom utgångspunkten att det inte skulle kunna vara en ensam gärningsman? Det utgår jag ofta ifrån, att de flesta brott sker, särskilt av den typen, sker väldigt spontant. Att det är oöverlagt. Samma nu med Palmemordet. Jag vet inte vad du tycker om den lösningen som presenterade Skandiamannen. Nej, det finns ju ingen sanning i det för 5 år. Inte? Nej. Vem tror du det var? Ja, det vet inte jag. Men jag tror att mycket tyder på att det inte var en ensam gärningsman. Men man kan ta, alltså, mordet på Anna Lind var ju uppenbarligen ett väldigt spontant... Men om vi är kvar i Palme, så då har vi alltså en statsminister, Stefan Löfven, som går ut och på en rak fråga för några år sedan. Kan det vara 30-årsdagen kanske det var. De hade någon kranspåläggning där på graven. Och då är det en journalist som ställer frågan till statsministern. Ja, vem tror du mördade Olof Palme? Och då säger statsministern. Ja, Lisbeth har ju sagt att det är Pettersson, och då tror jag på Lisbeth. Och det är då den enda personen i hela Sverige som är frikänd från mordet på Olof Palme. Mm. Och vår statsminister går in och hävdar att rättsapparaten har fel då, som har frikänt honom. Han litar mer på änkan. Inte det konstigt? Jag tror att Lisbeths inflytande över många socialdemokrater i den frågan var ganska starkt. Och sen sa han exakt så. Använde han ordet Pettersson? Sa han Pettersson? Vi kan kolla det sen. Ja, han sa det. Om Lisbeth sa att det var Christer, så tror jag på Lisbeth. Mm. Ungefär så. Han kanske sa Pettersson, jag vet. Tror du någonsin att det här mordet kommer att lösas? Så att vi kommer få reda på svart på vitt vad som hände? Det finns ju en person som är dömd, som ju säger senare frikänd. Men Lisbeth Palme säger bestämt att de vet att det var Christer Pettersson. Och de tror jag på det. Men det kanske inte är någon slump att den här lösningen har liksom accepterats. Men det är ingen som har accepterat Skandiamannen. Ja, jag har gjort det. Ja, men alltså Martin, då har du inte satt dig in i det. Men... Det är väl rent polisarbete. Men en uteslutningsmetod så här. Man kollar på vilka som var på mordplatsen. Och vem som hade möjlighet och motiv. Och liksom han... Och det, ingen annan teori förklarar ju vad han gjorde på mordplatsen. Ställer du bortom allt rimligt tvivel att någon annan skulle kunna gjort det? Och att anklaga en person som inte är i livet... En person som dessutom dagen efter, eller 2 dagar efter, kontaktar SVT och filmas och vill vara med på brottsplatsen. Tyder det på att han har mördat statsministern? Att han vill att hela världen ska se hans ansikte? jag kan prata med folk Rydén som gjorde den intervjun och fråga vad han tror. Var det han som gjorde det 86? Eller? Ja. Mm. Han var på SVT då. Det var jättebra, för det är liksom de enda... Då har vi ju fått bilder på honom på mordplatsen. Mm. Och varför skulle han inte göra det? Det är väl liksom ett typiskt beteende. Han försöker ju slänga sig ur... Men Martin, nu är ju du som lägger fram en konspirationsteori. Skulle en statsministers mördare vilja synas
på statlig media dagarna efter han hade skjutit Palme när det var massor av vittnen på platsen. För, och då är din konspirationsteori blir då i förlängningen att han gör det för att bevisen inte ska hålla mot honom, för han då ska kunna säga efteråt att ja, men de såg mig på SVT. Det är ingen som kan vittna om hur jag ser ut, för alla har ju sett mig. Alltså, hör inte hur det låter. Men en konspirationsteori förutsätter väl att det finns en konspiration. Han var ju en ensam gärningsman. Han agerade själv och försökte rentvå sig själv. Det är klart att folk gör saker med baktankar. Så är det ju. Men att det finns liksom stora konspirationer där folk är sammansvurna som försöker styra världen eller liksom manipulera media eller något sånt där. Det är det jag inte tror. Vilka äger Aftonbladet? Schibsted. Vilka äger Schibsted? Schibsted är börsintroducerat på ett par börser och ägs av stora institutionella ägare, är väl de flesta, alltså sådana här jätteföretag. Och sen är merparten av Schibsted ägs av något som heter Tinius-stiftelsen som finns till för att, jag vet inte exakt hur ägarförhållandena ser ut, jag ska berätta det. Sen, och det, den finns till då för att garantera att Schibsted ägnar sig åt journalistik och media i slutändan. Tinius äger endast 25% av Schibsteds via Blommenholm Industrier AB, vilket inte innebär varken merpart eller majoritet av bolaget. Ägandet av Schibsted är uppdelat på många, många ägare för att det ska vara omöjligt att följa vem som egentligen har kontrollen över företaget. Varför vill Schibsted köpa upp all media i Norden? Till och med landsortstidningar, lokaltidningar och gratistidningar ägs nu av dem. Några andra intressanta ägare till Schibsteds är BlackRock och Deutsche Bank. Och varför har Goldman Sachs, Deutsche Bank och JP Morgan, varför har de ägarintressen i, ja, de äger i Schibsted? De äger väl aktier i tusentals, miljontals bolag över hela världen, antar jag. Ja. Så det är bara, det är ingen koppling liksom till ägarstrukturen? Varför skulle de, nej, överhuvudtaget inte. Hur skulle de kunna lägga sig i vårt arbete överhuvudtaget? Ja. Genom att äga aktier. De skulle kunna gå på bolagsstämman och rösta bort chefer. Men det kan de inte göra ensamma. Eller hur funkar det ens? Nej, det kan ju vara så att de sprider ut ägandet för att det ska vara väldigt svårt att följa. Och som du sa själv så är det en massa stiftelser som äger Schibsted. Och en stiftelse har man ju väldigt begränsad insyn i, om stiftelsen vill att man ska ha begränsad insyn i det. Jag tror det är ganska, jag kan inte svara på det, men jag tror det är tydlig insyn i Tinius-stiftelsen. Jag tror de är ganska öppna med sina andra mål. Och Goldman Sachs, hur skulle de kunna ha inflytande på vad vi gör? Och vad har de ens för agenda? Har de en agenda, Goldman Sachs? Vad vill de? Vad är de globala företagens agenda? Agendan handlar om att skapa globala monopolliknande strukturer. Man åstadkommer detta genom att kontrollera eller köpa upp så mycket av världens media som möjligt. För att kunna tysta kritiska röster och förmedla propaganda i linje med globaliseringens mål. Finansiering och inflytande i globala organisationer som FN och World Economic Forum är också viktiga verktyg. Globala mål som Agenda 2030 och The Great Reset införs utan folkomröstningar. Målet är en global statsmakt med en global lagstiftning och ett rättssystem som premierar globala företag, vilket i förlängningen gör det omöjligt för mindre företag att konkurrera med de multinationella, vilka har lägre personal-, inköps- och transportkostnader. Krångliga regelverk och certifieringar skapas, vilket gör det mycket kostsamt och svårt för mindre aktörer att konkurrera och delta i till exempel upphandlingar. Avskaffandet av privat ägande är också en viktig punkt i deras agenda. Medborgarna ses i framtiden som arbetskraft utan ägodelar och ska istället bindas upp via prenumerationer på livsmedel, transportmedel, kläder, boende och så vidare.
Jag tänker så här att JP Morgan, det är ju Rockefellers bank. Okej. Och jag har studerat Rockefeller ganska mycket, hur de arbetar med media. De har träffat där de träffar press och diskuterar hur man ska få läsarna att motta budskap. Till exempel klimatfrågan har de haft massor av sådana sammankomster med journalister. Hur narrativet ska komma ut och få opinion bättre. Familjen Rockefeller. Mm. Okej. Okay. De finns fortfarande. Bra. Ja, det är en av de mäktigaste oligarkerna i världen. Vad heter den nya generationen Rockefellers? Det kan vi ju väldigt enkelt kolla upp. Mm. Men då måste jag fråga, vad har du för källa på det här? Vad är för källa? Mm. Om du börjar studera Rockefeller så är det... Nej, men att Rockefeller håller möten då de instruerar pressen hur de ska rapportera om klimatfrågan. Ja, du kan få den länken. Ja, ska vi titta på den nu kanske? Ja, det kan vi göra. För det de gör är att, om jag hade fått prata färdigt, ja. Rockefeller har en historia av att... De blev ju rika på oljeutvinningen i USA förra sekelskiftet. De var extremt noggranna med att bokföra allting. De hade den första eller andra i familjen som man pratar om hade en bok som man kallade The Ledger, där han förde in varenda utgift och inkomst. Och det har gått i arv alla generationer framåt. Så att allting finns dokumenterat i deras register. De är offentliga. Så man kan bara gå in och söka på allting och se Standard Oil, som var deras huvudbolag då, Exxon och alla underbolag liksom är redovisat exakt. Och hur de finansierade FN och upplät den tomten på Manhattan till FN. Och jag kan inte bedöma något i det här, men att man donerar en tomt till FN, om de nu gjorde det, det är, alltså mycket, många väldigt rika människor ägnar sig åt filantropi, mecenatskap, utan att liksom därför kontrollera de institutioner de skapar. Sen vissa gör det, absolut. Det finns medieoligarker som Rupert Murdoch till exempel, som har en tydlig politisk agenda. Jo, men om du går in på FNs hemsida så ser du, där skriver de ju om Rockefeller, hur de var medgrundare till FN. Okej, var är vi nu någonstans då? Vad heter den här sajten? Jag kan börja med att jag kom i kontakt med familjen Rockefeller när jag läste Jakob Nordangårds bok Rockefeller, en klimatsmart historia. Vem är han? Jakob Nordangård, han är forskare vid Stockholm och Linköpings universitet och Norrköping också, tror jag. Och han driver en blogg som heter Faros. Tänka rätt är stort, men tänka fritt är större, som det står på Uppsala universitet. Nej, det står ju tvärtom på Uppsala universitet. Han har lagt ut en länk här på Faros. Och vad är det för blogg då? Vad bloggar han om? Ja, han skriver om... Ja, det kan ju folk gå in och titta på själv, och du också. Han skriver mycket om globaliseringen, kan man säga i stort. Och är han för eller emot? Alltså jag tänker, då måste vi nästan prata lite om vad som är globaliseringen. Okej. Okay. Men det blir många grejer här liksom. Ja, men vi surfar runt lite bland ämnena, ja, men så får vi sortera efter. Det här, det är då som jag skulle visa med Rockefeller, att de anordnar möten för journalister, hur man ska fila på agendan för att läsarna ska bli mer mottaglig. Då så skriver de så här, förra våren, april 30, 2019. An extraordinary Rockefeller family supported town hall covering climate change was held at the Columbia Journalism School with the objective of changing how climate change is reported in the media.
There was a wide agreement on the urgency of pushing climate change to the fore in the media, and that the very basis for the public's trust in journalism, aiming for neutrality and letting both sides be heard, needed to be abandoned in order to save the planet. Okay. Och det här seminariet då, eller träffen, det arrangerades av Rockefeller. Mm. Finansierad av Rockefeller. Mm. Betyder det, vad har de för agenda i det här? Varför vill de förändra rapporteringen om klimatet? Jakob Nordangårds bok då, den har ju titeln Rockefeller, en klimatsmart historia. Ja. Och den bevisar via... Han har källhänvisningar till varenda jävla ord han har skrivit i den boken. Och den bevisar att Rockefeller har skapat den här frågan av ekonomiska intressen. Hade inte de sina ekonomiska intressen i olja? Jo. Och det är därför det tar tid att förklara det här. Att en familj som har intressen i olja kan ha intressen i andra saker också. Finns det något enkelt sätt att förklara det på? Det låter ju helt motsägelsefullt, kan jag säga. Alltså, eftersom klimatrörelsen vill ju minska förbränningen av fossila bränslen. Stoppa förbrukningen av fossila bränslen. Nej, egentligen borde du låna den boken av mig och läsa den. För att det går inte att förklara på 2 sekunder hur det går till, men... Jag kan försöka. Men alltså, jag kan försöka om du vill. Du kan bara förklara slutsatsen. Blir de rikare genom att pusha en klimatagenda? Ja. De försöker bli rikare. De försöker tjäna pengar på det. Allt de gör är för att tjäna pengar. Okay. Filantropi är bara en förevändning. Right. Ja, jag fattar inte hur det hänger ihop, men absolut. Jag får ta titta på boken då. Kommer vi bli tvungna att sälja sina oljebolag? Nej. De här människorna vet att det inte är ett alternativ med sol- och vindenergi och vattenkraft. Det kommer alltid behövas olja. De har inte någon ambition att förändra världen till att det ska gå över bara till förnyelsebara. Utan det handlar om att beskatta energi och sälja, göra bra snabba affärer på att sälja vindkraft och på solceller. Men när du läste den här boken, kändes det som att du fick bekräftat något du redan visste, eller bytte du åsikt när du läste boken? Om man tar det från början så var det... Jag drev ett företag som gick väldigt bra och det fanns lite utrymme för att ta det här med klimatet på allvar och försöka göra något positivt. Så jag bokade möte med en vän som... jobbar inom miljöområdet. För att ta en lunch och fråga vad man kunde göra. För då trodde jag, som alla andra, att klimatfrågan var så allvarlig. Som jag trodde då. Så jag tog ett möte med henne och frågade vad man skulle göra då som småföretagare. För att göra så mycket man kunde. För en bättre värld. Och de svaren jag fick, de var liksom så här, när jag berättade om företaget och vad vi gjorde, så nej, men det där låter bra, ni behöver inte göra något. Och då tyckte jag det var så konstigt liksom, jaha, men här kommer jag liksom och försöker få råd hur jag kan förändra och göra något positivt för världen, och så behöver jag inte göra någonting. Och det är en av de av förkämparna för det här, liksom, som borde kunna mest i Sverige. Så då började jag säga, det här var ju väldigt konstigt. Och så började jag sätta mig in i ämnet och kolla på vad det fanns för argument för att det var på riktigt, att vi bara hade några få år kvar. Den här domedagsprofetian som uppdateras hela tiden, det är 10 år, det är 20 år och sen så är det 30. År, sen är det 10 år igen, och så har det varit sen 70-talet att vi bara har 10 år kvar, och det är en domedagsprofetia helt enkelt. Men forskning på liksom en sån global fråga kan ju aldrig vara exakt
på millimetern. Nej, men som sagt, jag kollade upp vilka som var för att det var på riktigt och de som var emot att det var en bluff. Mm. Och så började jag sätta mig in i det och kolla på grafer och kurvor och också ta klimatfrågan ur ett annat historiskt perspektiv. Inte bara ta de senaste 100 åren utan se längre på jordens klimat. Och jag såg tydligt att det fanns saker som verkade väldigt märkliga. Och sen kom jag i kontakt med Jakob Nordengårds bok och läste den. Och då... Är han stor? Är han känd? Ja, du visste inte vem han var. Jag menar, han blev väl inte uppmärksammad i mainstream-media någonting. Det är väl ingen som skriver om honom? Nej, jag känner inte till det. Men det var då, jag har ju varit i Rockefeller Center också och sett FN-skrapan. Så det var ju extremt intressant att se kopplingen till vad det var för familj som har byggt det här. Liksom, och se kopplingen till arkitekturen som de använder sig av också. Och när man läser den boken så får man ju all fakta presenterad för sig. Att det här är extremt smarta människor som drivs av ekonomiska intressen och de drivs av någon typ av hybris. Att de ska kontrollera världen. Men okej, det finns flera grejer här. Dels är ju frågan om klimatfrågan, det finns två motsättningar i den. Dels finns det någon som påstår att det här är en politisk fråga. Det finns inga politiska frågor, det finns bara ekonomiska frågor. Okej, ja, men där befinner du dig. Du säger så här, det här är en åsiktsfråga. Det finns ekonomiska intressen och så finns det de som har genomskådat dem. Då, det är du. Sen finns det någon som hävdar att det här är fakta som står emot förvillelse. Alltså, fakta är så oerhört tydliga på den här punkten. Så att det finns ingen politisk, vi kan inte föra någon politisk debatt om den här frågan. Det spelar ingen roll om folk har ekonomiska intressen i den här frågan. Fakta talar sig tydliga språk och fakta säger att vi har en klimatkris på den här planeten. Ja, fast man måste ju, alltså då måste man ju kunna möta kritik om det verkligen är så. Då kan man kan inte förbjuda kritik. Nej, men vissa kan ju då med gott fog hävda att så här, ja, du kan komma med din kritik, men att kritisera vetenskap är att kritisera en samstämmig forskning. Men det är, i princip nej, forskning. Den är inte samstämmig, Martin. Nej, men avvikarna är väl ett fåtal? Nej. Okej. Okay. Det som kommer ut i media, det är ju till 99% för att vi har en klimatkris. Har du sett... Men jag vill bara förstå så här, hur det hänger ihop. Alltså, och då, bakom allt detta, grunden till allt detta är familjen Rockefeller som har kommit på ett jävligt klyftigt sätt att tjäna pengar på det här. Genom att pusha en klimatagenda och kränga solceller eller vad de nu ska göra. Ja, de vill tjäna pengar på allt. De vill tjäna pengar på allt. Men det är de som har liksom satt igång den här bollen då, eller? Ja. Och kontrollerar den fortfarande, styr rapporteringen fortfarande genom att hålla sådana här seminarier som du har pekat på då. Mm. Och forskaren här nu, Jakob. Ja, det är genom FN, de kontrollerar genom FN också. Men finns det bara en annan forskare, alltså den här, han från Linköping som har genomskådat detta? Nej, det finns ju hur många som helst. Okej. Okay. Det finns till exempel en väldigt... Hon har jobbat som i regeringen som energirådgivare, tror jag. Hon heter Elsa Widding. Hon har någonting som heter Klimatbloggen, tror jag. Där hon tar upp fakta om klimatfrågan. Det kan du verkligen kolla på. Hon säger väldigt bra saker på 20-30 minuter. Och tipsar om senaste forskningen och sånt om det här. Men vad läser du om allt detta? Vad liksom kommer du i kontakt med de här storyn? Jag säger ju det.
Ja, du har gått till böckerna, men finns det någon liksom diskussionsforum på nätet? Jag vill bara liksom hitta den här världen, jag vill hitta information. Ja, då skulle jag säga att för att förstå vad som ligger bakom det så är Rockefeller en klimatsmart historia det absolut viktigaste uppslagsverket för det här. För där är alla spelare och organisationer med och identifierade med källhänvisningar. Och det är hans avhandling. Okej, man har läst den här boken och så vill du prata om den på nätet. Jag vill diskutera vad jag har läst i någon Facebookgrupp eller någonting. Vart går jag då? Ja, Farus, hans blogg till exempel. Mm. Och ja, du kan väl gå på Elsa Widdings YouTube-kanal. Hon har säkert några diskussionsforum där också. Elsa Widdings YouTube-kanal. Men sen handlar det om att söka information själv och bedöma den själv om den är trovärdig eller om den inte är trovärdig. Och faktakolla det som sägs i till exempel om man googlar på YouTube och försöker hitta. Och ser så här, vad är det här för institut? Vad är det här för person? Nu ska jag gå in här på IPCC och se om de här graferna finns eller om han ljuger, att han har manipulerat de här graferna. Så du faktakollar hans påståenden då? Jakob Nordangård? Alltså Jakob Nordangård har inte jag faktakollat så mycket. Jag har gått in på Rockefellers Foundations, på deras webbplats och på FN, och allt det som jag har dubbelkollat stämmer ju med vad han säger. Men jag, som jag säger, den är en källhänvisad till varenda jävla ord, den boken. Men det här är en intressant fråga. Tycker, liksom, är det varje medborgares plikt att sitta och faktagranska saker och ting hela dagen? Eller måste man kunna lita på auktoriteter i vissa frågor? Nej, jag menar att man inte kan göra det idag. Men det är ingen plikt. Det är väl en plikt om man vill ha en bättre värld. Men det är ju ett alltså, om man är intresserad av sanningen så är det enda sättet att hitta den på. För du får inte den via mainstream-media. Ni har hört del 1 av 4 av en diskussion mellan journalisten Martin Ågård och mig, Martin Stensö. För produktionen stod jag själv, Martin Stensö, och även för musiken. I andra delen diskuterar vi följande. Vem styr media? Globalisering, Agenda 2030, SVT, Agenda-journalistik. Hur kontrolleras medier? Hur liksom styrs medier? Ja, vilken del av media? Det finns ju... Ja. Det finns ju de nyhetshusen som öppet går ut och säger att de bedriver agendadriven journalistik. Vilka tänker du på då? SVT och DN. De säger ju inte att de driver agendadrivande journalistik på nyhetsplats. Just, va? Det finns olika... Men om DNs chefredaktör säger att vi bedriver agendajournalistik, då måste han väl ändå mena att de bedriver agenda journalistik. Och om Jan Elin går ut och säger att SVT bedriver agendajournalistik. Jag är inte säker på att Jan Elin aldrig har sagt det. Jo. Nej. Jag är 100% säker. Jag ska ringa upp Jan Elin och ställa den här frågan. Ja, det finns inspelat. Det finns på band.
Okej. Okay. Och i klimatfrågan då, eller? Nej. Överhuvudtaget? Mm. Okej. Okay. Vilken agenda har Jan Helin? Ungefär samma som DN har. Det handlar om att driva den globalistiska världssynen utifrån Agenda 2030. Vad är Agenda 2030? Agenda 2030 är ett delmål till Agenda 21 som Sveriges regering har skrivit under, att båda de, Agenda 21 och Agenda 2030, som Sveriges regering har skrivit under på att vi är en del av. Och vi är inte bara en del av det som Sverige, utan vi är ett föregångsland för det. Och det är en agenda som finns helt öppet på nätet att läsa. Den har signerats av någon svensk minister i Marocko, helt under radarn. Och det är alltså då FN och WHO och massor av andra organisationer. Som har satt ihop den. Och det handlar om klimat, det handlar om smart cities, det handlar om fjärde industriella revolutionen och ja, massor, allting handlar om. Det handlar om ja, för mig handlar det om yttrandefrihet, att begränsa den och göra människor mindre. Det handlar om äganderätt också och beskattning. Hur då? Det handlar om allting. Vad är äganderätt och beskattning, hur då? Ja, det handlar om att det inte ska finnas något privat ägande. Kommunism helt enkelt. Ja. Och den här agendan pushas av SVT? Stenhårt. Medvetet. Medvetet eller medvetet, ja, jag tror att man som på SVT och DN tycker att det här är rätt håll att ta världen åt. Det är det här som gäller. Och varför? Ja, för att det är, eller vad menar du, varför? Det får du fråga dem om. Men... Ja, nej, men jag bara försöker förstå vilket motiv du tror ligger bakom. Liksom. Men alltså... För om folk ska orka dag ut och dag in. Men om inte du ens känner till de här agendorna som är det som genomsyrar allting som händer i världen just nu. Alltså det är ju, du måste ju kolla upp det tills nästa gång vi träffas. Så det ska jag göra. Men jag förstår verkligen... Och de här, när man läser de här agendorna så låter det helt fantastiskt. De är skrivna som att det bara är positiva saker. Men vad ser vi för resultat? Jo, vi ser... Officiellt så hävdar de att det största hotet mot världen är klimatförändringen. Och vad gör vi för att förändra det? Jo, vi fyller städerna med elsparkcyklar, med litiumbatterier som har en hållbarhet. Varje cykel har en livscykel på 1 till 2 månader. Och det är en helt onödig grej när du har ben att gå med. Jag kan hålla med om den saken. Men båda saker kan ju vara sanna samtidigt. Vad? Att vi kan ha en annalkande klimatkris och det kan vara dåligt med elsparkcyklar. Båda de sakerna kan ju vara sanna samtidigt. Ja, men de här elsparkcyklarna är ju en del av Smart City. Och... Ja, men det finns ju ingen motsättning däremellan. Ja, det är ju jättedåligt för miljön. Ja, och det är en massa glada entreprenörer som försöker tjäna pengar på elsparkcyklar. Alltså det motsäger ju inte det faktum att vi har en klimatkris. Allt hänger ju inte ihop. Nej, men det är bara att du kan ju ta elbilarna då i sådana fall som är extremt subventionerade politiskt. Ja. Som är dåliga för miljön.
Så kan det också vara. Jag vet inget om elbilar, men det motsäger inte heller varandra. Att det begås misstag. Om Miljöpartiet... att det görs dåliga satsningar. Eller att, det handlar om att tjäna pengar. Ja, ja. Nej, men det är väl klart. Folk vill tjäna pengar på sina elsparkcyklar och elbilar. Vi lever i ett kapitalistiskt samhälle. Men det finns ju fortfarande ingen motsättning här emellan. Ja, jag hävdar att det gör det. Jag hävdar att om det skulle vara... som media rapporterar att det varenda dag rapporteras om att vi går mot ett globalt sammanbrott med mer ökande extremväder, vilket inte stämmer, och att havsytan ökar och att världen är på väg mot sitt slut. Om politikerna verkligen tror det och samtidigt finansierar vindkraftverk och elbilar och sådana så idiotiska grejer som bara ökar koldioxidutsläppen, då är det något fel. Då är det något som inte stämmer. En politiker kan ju vara obegåvade, klantiga. De kanske inte kan hantera den här klimatkrisen. Satsningarna kan ju mycket väl vara felaktiga. Men vi kan ändå ha en klimatkris på gång. Det är liksom, jag tänker på den här synen att allt, liksom att allt, att det finns liksom en stor... Okej, men om du... SVT la ut... det är säkert 2 år sedan, men de la ut en dokumentär, en högbudgetdokumentär som jag köpte totalt. Och jag blev jättepositivt överraskad, för att det verkade som att det hände något positivt och att världen höll på att ställa om från fossilt till icke-fossil energiförsörjning. Och jag blev jätteglad när jag hade sett den. De tog exempel på att till och med i Saudiarabien så pumpar man upp olja med solenergi, för det är billigare med solenergi än olja i Saudiarabien, och att hela Saudiarabien höll på att ställa om, för att det nu världen hade kommit så långt att den förnybara energin är billigare än den fossila. Och man tog exempel i dokumentären om Indien. De bygger inga kolkraftverk, de bygger förnyelsebart, solceller, anläggningar och vindkraft. Och Kina gör samma sak för att det är mer ekonomiskt, av en rent kapitalistisk anledning så hade världen kommit så långt så att det var billigare med förnybar energi. Och jag känner mig så jävla positiv efter att ha sett den där dokumentären. Ända tills jag började kolla upp det där och såg att det var inte sant. Det var inte så att den förnybara energin var billigare. I Sverige kan det vara så på vissa håll eftersom den är så hårt subventionerad. Men inte i Kina och inte i Indien. Och hur förklarar du det i sådana fall? Det är jättestora frågeställningar här. Men det är klart, det kan finnas en misslyckad och missriktad så här, klimatkapitalism som inte gör riktiga satsningar. Som försöker marknadsföra sig själv på alla sätt och vis. Liksom green tech. Mm. Det kan vara helt värdelösa tekniska uppfinningar de kommer med. Men det behöver inte heller motsäga det faktum att det råder en klimatkris. Alltså att folk gör bort sig. Nej, men alltså min poäng där var varför vill SVT ha ut en sån propaganda? Ja, det är en bra fråga. Och jag tycker inte jag kan inte tänka mig att de är så ointelligenta att de inte skulle genomskåda det. De måste ju uppenbarligen tro på det. Men det var inte sant. Vid klimatkrisen? Den dokumentären som jag berättade om precis, den stämmer ju inte. Det var ju falsk information från början till slut. Så kan det vara. Man kanske köper in en dokumentär som man tror att det här verkar bra, och sen så visar det sig... Eller så får man den gratis. Den kanske är jättebillig, den där dokumentären. Ja, det kan jag inte svara på. Men nej, det kan inte jag heller svara. Jag sa kanske. Kanske, men det är klart att de... Det är någon som har producerat den i alla fall. Och det är klart att det finns redaktörer som värderar den
innan de sänder den. Men det har ju blivit bråk om andra dokumentärer på SVT också. Därför att de uttrycker starka åsikter. Mm. Oftast inköpta. Men misstag kan ju begås. Kassinformation kan sändas ut. Jo, fast nu är det ju misstag 99 gånger 100. I är samma det? Riktning. Är det verkligen det? Allt som rapporteras är ju, handlar ju bara om att skapa en opinion för att världen är på väg mot sitt slut. I klimatfrågan. Men det är andra frågor som du tycker media misslyckas med också. Nej, men du kan ta, kommer du ihåg det här året när det var såna här extrema skogsbränder i Sverige? Mm-hmm. På sensommaren då, så jag tror det var första agenda som kom efter de här bränderna. Då inleder programledaren med att säga så här: nu kan vi inte blunda för det här längre. Nu, det här är klimatförändringarna som orsakar de här bränderna. Så inleds hela det agendaprogrammet. Nej, så skulle de aldrig säga agenda. Så 100, skulle aldrig programledare... Nej. 100%. De skulle möjligtvis kunna ställa en fråga. Är det klimatförändringarna som har orsakat det här? Nej, men de konstaterar det. Nej, jag är helt säker på att en programledare de skulle aldrig prata på det viset. Anne Hedemo heter de, va? Anne Hedemo? Mm. Right. Alltså, jag kan liksom kolla upp det, men det känns meningslöst också. Jag vet att att SVT är väldigt, väldigt noga med det. Du säger att jag att det inte är som jag säger. Du tycker du ska kolla upp det. Okej. Okay. Då kollar jag upp det. Men hur tror du att SVT jobbar då? Dels tycker jag det säger emot det, för du säger så här, dels driver SVT någon sorts agenda mot att upplösa privat ägande och införa kommunism, och dels säger du att de faller till föga för idiotisk tech-kapitalism som vill sälja elsparkcyklar liksom. Ja, det är flera anledningar, men dels har de inte gjort samma bakgrundskoll på de här agendorna som jag har gjort. Både du och jag, om vi inte hade en förkunskap och såg de här agendorna framför oss nu, så skulle både du och jag tycka att det var den vackraste, finaste målen för framtiden som någonsin kunde ha skrivits ner på ord. Det är sådana superintelligenta människor som har formulerat det här. Ja, det är bara när man börjar rannsaka det och se vad det verkligen innebär och vad det är för mål de har egentligen och vilka det är som ska tjäna på det här. Och det är inte vi medborgare, utan det är de som är rika redan som ska tjäna på det. Men varför skulle SVT pusha den här agendan? De har inte satt sig ner av flera anledningar. Dels har de inte reflekterat över vad det verkligen innebär. Okej, de tror på det här. Det som står i Agenda 2030. Ja, det tror jag garanterat att de tror på. Men varför skulle de göra utifrån Agenda 2030? De nyhetsvärderar ju på ett annat sätt. Om de inte skulle tro på det och börja ifrågasätta det, då skulle de inte bli långvariga på SVT. Och de har löner som är sinnessjuka. Men vem är det som bestämmer? Va? Vem är det som bestämmer? Vem är det som skulle kicka dem? Du får inte gå ifrån den här. Det är den officiella bilden man ska förmedla. Säger vem? Det är den agendajournalistiken som SVT ska ha. Men var fattas besluten? I SVTs styrelse eller av någon programchef? Eller hur går det till i praktiken? Vad får SVT sin information ifrån? De får det från TT och Reuters och CNN. Och... Ja, de har en massa anställda journalister som har som heltidsjobb att ta fram information om saker och ting. Har de det? De har väl mest skådespelare som är reportrar och så. Vilket tänker du på då? Den som jag tänkte på först nu, det är han som har syns mycket nu som är Lill-Erik i Svensson, som har blivit reporter i Europa. Europa-reporter. Ja. Det är ju skådespelare. Ja, en barnskådespelare som har blivit journalist. Ja. Är han journalistutbildad?
Jag vet inte, men jag antar att han har erfarenhet som journalist. Man har blivit ansvarig på SVT som journalist. Mm. Du tänker att han är skådespelare? Ja, alltså han är ju uppenbarligen skådespelare. Men att han inte bedriver journalistik utan... Nej, han läser ett manus. Som vem har skrivit? Ja, som... De har ju pratat om vad han ska rapportera för någonting om. Vilka har gjort det? Redaktionen. Okay. Och de i sin tur tar sina order från vem? Ja, mycket tyder ju på att de... Jag tror att de drivs av en samhällsupphållande godhetskänsla. Att de ska försöka hålla ihop samhället. Ett förtydligande tillägg som jag skrev efter samtalet. Jag tror inte att människor inom mainstream media är onda. Jag tror dessa individer dras till yrket för att de vill göra skillnad och påverka världen i en positiv riktning. Det är viktigt att en journalist aldrig glömmer sitt uppdrag, som enligt mig är att skildra verkligheten så objektivt som möjligt, vilket är lättare sagt än gjort. Agendajournalistik för mig är något fult. Det är att uppfostra, sätta sig över och underskatta mottagarens intelligens och förmåga till personligt, kritiskt tänkande. Alla vill nog vara en del av något större, och det krävs mod för att våga stå upp för sina individuella värderingar samtidigt. Du måste även vara beredd på att ibland stå helt ensam. Att ingå i gruppen är absolut inget fel, så länge du vågar tänka självständigt och ifrågasätta den. Glöm aldrig bort att även du är en del av gruppen. Och viktigast av allt, glöm aldrig bort drömmen. Och det är därför de då tillåter regeringen i första hand då att göra förinspelade inslag på Aktuellt och så, som nästan uppfattas som att det är direkt sändning, fast de är gjorda innan sändning. Vad spelar det för då? Det spelar jättestor roll. Om statsministern är bandad eller om han är i direktsändning. Det tycker jag har en stor trovärdighet för innehållet. Varför då? Ja, för att det går att klippa och klistra om man förespelar. Och det är inte samma press att sitta i direktsändning som att sitta och spela in det innan. Hur kan Morgan Johansson få ställa krav på Aktuellt att han kan sitta i studion men han ska inte få ha en debatt? Alltså, vad är det för journalist som går med på att säga, ja, du får vara med och sitta bredvid din opposition här, men han får inte ställa några frågor till dig? Ja, men det går vi med på. Ja, sånt där fjant har ju varit i SVT, absolut, men... Sen är det ju så också... Vilken politisk sida är det som styr SVT då, tänker du? Är det sossar eller är det moderater? Alltså jag säger att jag tror att SVT har uppfattat sitt uppdrag som väldigt pro-regering. Och att de har en samhällsbevarande uppgift att hålla ihop samhället. Så de är lojala med vilken regering som än finns? Nej, jag vet ju att du tror ju att alla som jobbar på SVT skulle vara höger. Men jag håller inte riktigt med om det. Nej, det tror jag inte. Jag tror framförallt att de är yrkesmänniskor. De är hantverkare. De gör sitt jobb. De låter inte sina personliga politiska uppfattningar påverka... Ja. Arbetet de gör. Fast det finns ju, det kommer ju bevis på det dagligen i SVT. När USA-korrespondensen står och säger vår vän Joe Biden.
Vår vän jobbade. Vem sa det? Han... jag kommer inte ihåg vad han heter. Han som är SVT:s korre där nu. Just det, vad heter han? Han sagt vår vän Joe Biden. Mm. Vad har du... Såg du det själv i direktsändning eller har du läst om det någonstans? Eller sett det i något klipp? Eller? Ja, jag har sett klippet. Vadå? Det kommer jag inte ihåg. Det kom upp i något flöde på Facebook. Men berätta bara ungefär var. Är det Facebookgrupper eller på webb-tv eller liksom var? Vår vän Joe Biden. Inslag i SVT:s morgonstudio om premiärvalet i USA 10 februari 2020. SVT:s utrikeskorrespondent Stefan Åsberg. Det är oerhört allvarligt. Han kom fyra i Iowa och har stora problem här också. Det påverkar möjligheterna för vår vän Joe Biden. Vad var först den hårdaste kritiken mot SVT? Ja, det är väl jag som gör. Vad är din? Ja, det är på vad är din YouTube-kanal då? Den heter Items to Remember. Jag gjorde en video för någon vecka sedan. Den är uppe i 40 000 visningar. Ja, du har en YouTube-kanal. Men... Alltså att säga vår vän Joe Biden kan ju vara liksom ett skämtsamt uttalande. Det behöver inte betyda någonting. Tror du så här, tror du en journalist kan ha en personlig politisk åsikt och ändå kunna göra sitt hantverk? Och låta sina politiska åsikter stanna utanför. Det här är en lång, gammal, seg debatt. Den kommer nog alltid att föras, tror jag. Men jag tror det. Jag tror de flesta journalister är tillräckligt skickliga hantverkare för att kunna få bort. Och journalistik är ju en uppsättning verktyg som alla går ut på att få bort dina eventuella fördomar, dina eventuella åsikter ur det material du rapporterar. Du ska prata med båda sidor, du ska citera korrekt, du ska... Alltså, journalistik är ju bara sådana verktyg. Journalistik är ett hantverk. Så ser jag det. Det spelar ingen roll om du liksom personligen... Alltså, journalister är också människor. Och människor har politiska åsikter, så är det. Det kommer jag aldrig komma ifrån. Jag menar ju att det... Du tror att det är hårdare kontrollerat än så, helt enkelt. Att det är liksom styrt, mer eller mindre. Rapporteringen. Jag skulle säga att det är ett totalt vakuum i Sverige på den fronten. Det är nästan allting är agendadrivet. Men jag då? Jag jobbar på Aftonbladet. Jag måste ju vara en del av den här konspirationen i sånt fall. Ja, det alltså jag tycker verkligen att du borde ha satt in i de här sakerna vi pratar om. Det tycker jag är din skyldighet som journalist. Men du gör det nu och det är skitbra. Det är jättebra att vi har en diskussion om det. Men tror du jag är lurad eller att jag liksom medvetet manipulerar människor? Alltså jag kan bara utgå från mig själv att jag har ju blivit lurad och trott. Jag har alltid känt att någonting inte riktigt stämmer hela min uppväxt liksom. Att varför får man inte mer information? Jag har bara försökt suga in mig information och sett alla dokumentärer som någonsin har släppts. Liksom. Men jag ändå inte tyckt att det är något i narrativet som saknas. Liksom. Jag kan jämföra med om man ser vilket tv-program som helst i mainstream service så kan man sitta och göra andra saker samtidigt. De saker som jag ser på nätet som verkligen är engagerade, de tar upp så mycket fokus så du kan inte tänka på något annat i 2 sekunder utan då måste du pausa och spola tillbaks. Du kan inte förklara om du sitter och tittar med någon så kan du inte liksom förklara vad personen säger samtidigt som den pratar.
För då har du missat någonting. Liksom. Och den informationsmängden och det, den koncentration som krävs av mig som lyssnare, den existerar inte i svensk medieklimat längre. Men den borde, jag hävdar att den borde finnas hela tiden. Den borde finnas i vetenskapsprogrammen och i nyhetssändningar. Att man var på helspänn. Vänta nu, vem var den där personen han pratade om? Och att man samtidigt var tvungen liksom att sitta och googla för att få lära sig mer. Men nu är det liksom upplagt som en Aladdin-ask. Gillar du den känslan av att vara så uppslukad av det någon berättar? Alltså det är ju så komplext och avancerat, så det är det enda sättet att berätta det på. Det går inte att rapportera om det amerikanska valet som att Joe Biden är god och Donald Trump är ond. Det är inte så enkelt. Nej, där är vi rörande överens. Och det är bara att se nu, din bild av amerikanska valet. Vad har vi för datum idag? Det är fredag den 13. Mm. Vem kommer vinna valet? Joe Biden har vunnit valet. Han har vunnit valet? Ja. Och sen när utser media vinnaren i ett presidentval i USA? Nej, det är, media utser såklart inte vinnaren i ett presidentval. Men man kan ju konstatera att han kommer att vinna valet. Eller att men han, valet är avgjort. Men han måste ju ha 270 elektorsröster. Ja, nu har han väl 279 va? Ja, igår hade han 230 eller 240. Det har gått ner. Okej. Okay. De har ju räknat om röster i flera swing states. Ja, det har de gjort. Ja. Han har inte 270 röster längre. Du har absolut rätt. Valet är inte avgjort. Elektorerna har inte avgett sin röst. Han har inte tillträtt som president. Så nej, han är inte den... Ja, men du sa ju det. Ja, men man kan ju med... Alltså, förutse... Alltså, redan nu avgöra att han har fått flest röster och kommer att... Vi kan slå vad om 1000 spänn att Joe Biden inte kommer bli Amerikas nästa president. 1000 spänn? Mm. Jag vill inte lura dig på pengar. Nej, men det avgör väl jag. Ja, det är klart du avgör, men det känns taskigt av mig att satsa 1000 spänn. Du vågar inte alltså? Jo, ja, absolut. Bra. 1000 spänn. Ja. Nu tar vi i hand här. Ja. Om inte han blir... Det händer något mycket obehagligt i USA så att han blir av med det här. Men okej, ja, 1000 spänn. Det här känns taskigt. Du kommer att förlora 1000 spänn. Vi får se. Nu tappar jag tråd. Okej, här då. Det är en bok här. Falsklarm om corona. Av Susharit Bhakti och Karina Reis. Nej, jag har inte läst. Men vad handlar det om? Jag vet inte. Så här står det på baksidan. SARS-CoV-2 är inte farligare än andra luftvägsvirus som vi har lärt oss att leva med. Dödligheten är jämförbar med den för en vanlig säsongsinfluensa. Drakoniska motåtgärder är kontraproduktiva eftersom de orsakar större skador än viruset. Vacciner behövs inte då de flesta redan är delvis immuna och då skadorna av att vaccinera kan bli stora. Ja. Jag var nere och... Vad köpte du den här? Nej, jag har inte köpt den, jag fick den. Av en kompis. Nej, jag var nere på 31 september i Kungsträdgården, för jag tänkte det var en demonstration då med de heter World Doctor Alliance tror jag. Mm-hmm. Ett samarbete med 30 000 läkare och
Robert F. Kennedy Jr. är med också. De håller på med rättegången mot de som de hävdar ligger bakom den här pandemin. De kallar det för plandemic, tror jag. Att det är en planerad pandemi. Men då tänkte jag att jag, fan, det här kommer inte SVT uppmärksamma. Fast det är max 50. Och, alltså det är verkligen någonting som SVT borde vara och dokumentera. Så jag drog ner dit med kameran. Och filmade en av talarna där. Det var den videon har fått 40 000 visningar nu. Om man lägger ihop... På din YouTube-kanal? Ja, men jag tror 9 000 plus 4 000. Det är två versioner jag lade ut. Om man lägger ut de två plus Facebook, då är det minst 40 000 visningar. Var det mycket folk? Jag hävdar att det var... Då har jag jobbat mycket med som ljudtekniker på konserter. Jag hävdar att det var mellan 1000 och 1500. Men det går att se ganska bra på min film där. För det är mycket miljöbilder. Men hur fan hittar man din kanal här? Men sök på Kungsträdgården 31/10. Vem arrangerade det där? Jag tror de heter World Doctor Alliance. Den heter det inte. Du har träffat bland. Mm. 85 stycken. Ja, det där är mest min musik jag lägger ut där. Men här har du 9855 visningar. Ja. Heiko Schönning. Mm. Vad vill hon? Ja, det är en kille. Aha. Han är läkare. Tysk läkare. Du har textat också. Ja. Varför gör du det här? Det skulle jag komma till. Jag tänkte så här, fan, det här kommer inte någon mainstream media dokumentera. Och så jag tänkte, jag går ner och filmar det. För jag tycker det är en sån jävla stor grej. Det kommer 1500 personer, polisen är här och det är olagligt att ha demonstrationer som är större än 50 personer. Vad kommer hända liksom? Kommer de avbryta det eller så? Så då gick jag ner dit och så filmade jag honom. Och så tänkte jag att jag skulle texta det också. För det är många som inte liksom förstår engelska. Det ska man inte bortse ifrån. Det finns många äldre som inte fattar engelska. Mm. Och så la jag ut den. Jag tyckte det var en viktig... Som en medborgare eller samhällsjournalistik. Att dokumentera det som massmedia inte dokumenterar. Och sen så kom det en kommentar från SVT sen. Som av en slump hade missat det här och kom dit precis när det var slut. Och sa att det var ett par hundra. Men det ser man ju väldigt tydligt på mina bilder att det är mer än ett par hundra. Och polisen avbröt inte det. Utan de stod där och tittade snällt. Men vem arrangerade det? World Doctor Alliance tror jag de heter, jag vet inte. Okay. Vad hittar du? Det är de som hade den här, när Robert F. Kennedy pratade i Berlin, när det kom 1 miljon människor. Men BBC och SVT rapporterade om att det var typ, jag kommer inte ihåg, de sa 30 000 eller de sa 60 000. Men jag menar, det är ett väldigt bra exempel på hur... Någonting som går ifrån det politiskt korrekta inte blir rapporterat om. Jag menar, förstår du nyhetsvärdet i att det samlas över 1000 människor när det är demonstrationsförbud och pratar om någonting
som går emot det som myndigheterna och SVT säger. Finns det inget nyhetsvärde i det? Jo. Även om det är falskt? Jo, men inte ett jättestort. Inte? Säg att 1500 pers samlas för att demonstrera för att frige alla minkar. Är det, vad är nyhetsvärdet i det? Fast om du har följt media sen den här pandemin bröt ut så har ju 99% av all mediatid, i alla fall i SVT, det har ju varit Tegnell och pandemin. Sant. Och sen så är det en olaglig demonstration som säger fuck you till alla kulturarrangörer i hela Sverige. Som SVT inte rapporterar. Eller någon, det är bara helt tyst. Så kan vi väl inte ha det i en demokrati? Förmodligen har man väl bedömt att det är en samhällsskadlig verksamhet. Nej, förmodligen har man bedömt att det är något, en fråga på marginalen. Att det inte berör så många människor. Men hur kan jag få 40 000 visningar? Jag hade två prenumeranter. Du hade ju inte 40 000, du hade ju 9 600 visningar. Men jag sa ju det. Jag har 40 000 om man tar YouTube tillsammans med Facebook. Ja. Okej, men ja, 40 000 är 40 000, men det är inte oändligt många. Visst, det finns helt klart ett intresse för det här. Det går inte att komma ifrån. Jag tror absolut det hade blivit ett ganska bra inslag i, även i Aktuellt. Det kan vara så att de missar. För att jag menar, tror du att de här arrangörerna som har fixat det här, du vet inte ens vilka de är riktigt. Du tror att det är den här läkarföreningen. Tror de har skickat ett pressmeddelande till SVT? Eller kontaktat? Försökt göra reklam för sin demonstration? Det har de inte gjort. De har ju velat hålla den i smyg därför att den är olaglig. Om man vill hålla någonting i smyg så annonserar man inte öppet på det på sina hemsidor och på Facebook och har det i Kungsträdgården en söndag. Ni har hört del 2 av 3 dokumentär om en intervju som är en kommentar till Aftonbladets podd Den största konspirationen. Text och musik och klippning och produktion av mig, Martin Stensö. Dokumentär om en intervju, sista delen. Vilken titel och vilken social status folk har bryr jag mig inte om. Jag tycker det är bäst att döma personer utifrån deras handlingar. Samma synsätt går alldeles utmärkt att använda även på andra områden. Tycker du illa om poliser? Tycker du illa om alla poliser? Är du verkligen säker på det? Har du träffat alla poliser? Vi har kommit fram till sista delen av intervjun. Kanske har jag förträngt eller glömt. Men när jag nu sitter och försöker få ihop slutet upptäcker jag hur frågorna blir obehagligare och obehagligare. Så här i efterhand borde jag nog ha rest mig upp och avbrutit. Det finns en gräns. Men jag sitter kvar i något som mer och mer börjar likna ett förhör. Genomfört av en totalitär statsmakt med en förhörsledare som verkar arbeta inom statens konspirationsinfiltratörsavdelning. Jag vet inte, men frågorna blir bara märkligare och märkligare. Frågor som, hur och var, med vilka diskuterar du det du har tittat på? Som om det fanns en speciell hemlig cell. En grupp där man diskuterade ljusskygga inlägg. Hur många idag känner inte till hur Facebook och sociala medier fungerar? Du skriver ett inlägg. Inlägget kommer upp i andras flöden, varpå mottagaren oftast inte ens bryr sig. Ibland får man en tumme ner, ibland får man en tumme upp, eller kanske till och med några kommentarer. Mycket svårare och hemligare än så är det inte. Precis innan jag skriver det här har jag läst en lång text från Sundsvalls tidning som är skriven med anledning av att det fria ska ha en föreläsning i närheten.
Artikeln hänvisar till Ågård i ämnet Karl Norberg. Ågård som nyligen verkar ha doktorerat i ämnet Karl Norberg efter att ha träffat två personer som han kallar för sektavhoppare. Han har även pratat med Norberg själv en stund. Ett telefonsamtal som finns inspelat och där Norberg tydligt tar avstånd från både rasism, antisemitism och högerextremism. Nu menar Ågård att Norberg är en del av extremhögern, kanske till och med nazist, då han enligt Ågård delar nazisternas antisemitiska tankegångar. Kanske en nazist, men dock ingen vanlig nazist. Kanske en ovanlig nazist då? Och ja, är jag också nazist? Men ännu viktigare, är du en vanlig eller en ovanlig sådan? Jag vill nog helst vara en ovanlig. Kanske till och med en fridlyst. Jag försöker förstå vad det är som provocerar Ågård så mycket. Vad är det egentligen som skrämmer honom så? Är det i själva verket han som är den riktiga konspirationsteoretikern? Han som ser nazister, högerextremister, sektledare, främlingsfientliga, antiglobalister och duperade klimatförnekare vart han än i världen vänder sig. Tror du de har skickat ett pressmeddelande till SVT? Eller kontaktat? Försökt göra reklam för sin demonstration? Det har de inte gjort. De har ju velat hålla den i smyg därför att den är olaglig. Om man vill hålla någonting i smyg så annonserar man inte öppet på det på sina hemsidor och på Facebook och har det i Kungsträdgården en söndag. Nej, men förväntar... det är ganska klart att man inte gör så, eller? Nej, det är ju inte helt hemligt. Har inte media... Lyssnar inte de på polisradio? Nej, alltså den nya polisradion kan du inte lyssna på. Därför den är ju krypterad nu, så men, det går inte att lyssna på. Men menar du att media är så dåligt informerade så de inte har någon kännedom om en demonstration som sker i Kungsträdgården med 1500 besökare? Jag kan säga så här, de flesta mediehus är så hårt bantade nu, det är så få journalister kvar. SVT har ganska många fortfarande, absolut. De har inte tid att dagligen checka in på liksom högersajter som Education for Future för att se om det är något på gång. Är det en högersajt, Education for Future? Ja, det är det. Mm. För de arrangerade något de kallade för alternativ bokmässa med bara högerprofiler eller profiler som vill stoppa invandring. Mm. Som sagt, jag känner inte till Education for Future. Jag fick uppfattningen om att de läkarna som jag filmade där var från World Doctor Alliance. Det tycker jag de var tydliga med att säga. Ja, nej, jag säger inte att allt de gör det. Eller... Nej, men det finns ingen högerkoppling till de talarna. Men hur ser du på det? På liksom, finns det någon... Vad är högerkopplingen i det de säger? I coronamötet där? Ja. Nej, det behöver inte, nej, det verkar inte vara en höger-vänster-fråga. Nej. Men Education for Future har tydliga högerkopplingar. Jag känner... Det utgår från, men eftersom de har den här alternativa bokmässan med... Katarina Janouch och andra väldigt tydliga högerprofiler. Extrem högerprofiler ska jag säga till. Men du menar att de var den officiella arrangören till det här i Kungsträdgården? Nej, det jag bara såg att de hade det på sin sajt. Ja. Och jag undrar hur man liksom får tag på informationen. Så här, alltså jag är ju här för att fråga dig. Var kan jag hitta information som du tar till dig? Vilka sajter ska jag gå till? Vilka YouTube-kanaler ska jag kolla på? Mm. Vilka Twitter-konton ska jag följa? Vilka Facebook-grupper ska jag gå med i? Eller är du med i något så här community? I någon grupp? Nej. Eller, jag vet inte. Facebook är väl ett community. Och det blir väl ett community av de vänner man har. Okay. På Facebook. Har du mycket nya vänner? Ja, jag vet inte. Jag har 1200 vänner kanske eller något.
Det har väl gått upp med några hundratal senaste året kanske. Jag vet inte. När jag kollar så ser det ut som att dina gamla vänner är sura på dig. För det du lägger upp på Facebook. Ja, det är de säkert. Eller sura. Det har jag ingen aning om. De förstår nog inte riktigt vad jag pratar om. Om de kritiserar dig. Dina nya vänner håller med dig. Ja, som sagt, jag kanske har 100 nya vänner. Och alla är inne på det här. Söka sanningen. Alltså, jag skulle säga, jag har inte förlorat några Facebook-vänner. Utan det har väl 90% av dem håller väl inte med mig. Men jag håller inte med alla mina. Bara för att jag är vän med dem på Facebook så betyder det inte att jag delar deras åsikt. Men nu när man inte ser så mycket på grund av liksom corona så ser det ju liksom, jag tror många får intrycket av att du har blivit en ny person. Du är lite annorlunda. För att allt du lägger ut handlar om olika sammansvärningar och kritik av media och kritik av Greta Thunberg. Ja, jag kritiserar inte henne som person utan som produkt. Ja, men fattar du vad jag menar? Vad sa du? Det ser ju ut, när Facebook är den enda kontakt man har så ser det ut som att det här är det enda du ägnar åt hela dagen. Är att liksom lägga ut länkar till olika teorier. Ja, alltså jag jobbar ju heltid och sen gör jag musik. Så att det är liksom... jag tycker det är så viktigt... Och försöka påverka när jag ser att någonting är fel i samhället. Att något tystas och inte kommer ut. Så jag har tagit på mig den rollen att försöka bilda opinion och nyfikenhet runt de här sakerna. Hur väljer du vad du vill skapa en opinion kring? Vilka frågor går du igång på? Ja, dels så tycker jag att, alltså, att SVT:s vinkling är ett stort samhällsproblem. Att de är... De sköter inte sitt uppdrag att vara oberoende. Det tycker jag är jättestort demokratiproblem i Sverige. Att bara vissas röster blir hörda. Och sen tycker jag att klimatfrågan är extremt viktig för att det påverkar människor psykiskt i sån utsträckning att inte ha en framtid. Att inte kunna vara lyckliga. Ungefär som en domedagssekt. Är nyheterna för negativ? Ja. Det finns nästan inget positivt i nyhetsrapporteringen. Det är bara negativt. Det handlar enbart om att få människor att känna ångest för att världen är på väg mot ett slut och att skapa polarisering i samhället. Kan du känna dig glad efter att ha läst alternativmedia? Ja, alltså det beror på hur man definierar. Alltså glad och glad. Det är samma sak med alternativmedia. Det är bara du själv som kan ta ställning om det, om du ska tro att det är sant eller om de har någon egen agenda. De som förmedlar budskapet. Så det är inte så att alternativmedia skulle vara någon, bara i sig en trovärdig källa bara för att det är alternativmedia. Det finns ju mycket skit som helst där. Och det finns hur mycket, som vi var inne på tidigare, det finns hur mycket
på engelska heter det social engineering, liksom. Alltså krafter som lägger sig i och försöker förvirra och skapa sjuka budskap, liksom, och få skapa opinion för sin agenda. Så det är ju samma sak där, liksom. Men jag kan ju säga att nu har vi slagit val om USA-valet här, men jag kan ju säga att jag har ju blivit extremt mycket mer insatt i USA-valet via att YouTube finns. Vilka kanaler? Den absolut vassaste geopolitiska kraften på YouTube som är det är faktiskt svensk, men jag tror fan att han är den mest insatta i hela jävla världen. Han heter Carl Norberg. Carl Norberg. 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 Och han har ett magasin som jag har följt i ett år. Som heter Onsdagsmys och Fredagsmys. Det är två program i veckan. Vad är det för jävla namn? Ja? Vad är det för jävla namn? Onsdagsmys. Onsdagsmys och Fredagsmys heter de. De kommer på onsdagar och fredagar. Jag har följt honom i ett år. Och allt han har sagt i sina jävla program har visat sig stämma. Vad handlar det om till exempel? Nej, alltså hans huvudfråga handlar om att det ekonomiska systemet är skuldmättat. Och allt kapital går bara till att betala räntekostnader. Och att det behövs en ekonomisk reset. Eller han tycker inte det, men WHO, eller World Economic Forum propagerar ju stenhårt för den här Big Reset, vad heter det? Vad kallar de det? Great Reset. Okej. Okay. Du vet vilka World Economic Forum är, va? Mm. Så att han är nationalekonom i grunden, tror jag. Och har jobbat med massa märkliga saker. Typ 20 000 visningar på varje program. Ja. Ja. Och jag tänkte börja med en liten tidningsnotis. Konfiskeringen av Tränne på varandra följande nummer av Göteborgs Handelstidning har överallt framkallat olustkänslor i pressen. Han har en massa böcker bakom sig. Ståtlig bokhylla. Och han är bra alltså? Allt han har sagt senaste året har visat sig stämma, skulle jag säga. Ja, till exempel vad då? Sverige håller på att vakna. Eller det är ett avsnitt, heter Sverige håller på att vakna. Mm. Konspiration tog det vara obestridligt. Satanism, illuminati, frimurare. Ja, han tar avstånd från allt sånt. Från frimurare? Ja, men alla de där konspirationsteorierna. Utan han hävdar att det handlar om ekonomi. Det är ekonomi som styr världen. Det låter som marxism. Nej, det tror jag inte han är. Men jag kan inte svara för vad han... Men du, det är så här mycket... Den här kanalen heter De Fria. Och avsnitten heter så här... upplysning, insikt om verkligheten, Sverige håller på att vakna. Det är lite så här, det är mycket så här frälsningsretorik. Så det låter ju som en frikyrka. Har du skådat sanningen så kommer du vakna. Du tar det röda pillret och så vaknar du och ser världen i ett nytt ljus. Alltså det låter ju väldigt, väldigt kristet allting. Jag förstår att det är inte kristendom det handlar om, men det är liksom hela retoriken i så här frälsningsretorik. Alltså jag är ju extremt känslig för kollektivism och
enkla sanningar och sånt. Det är det värsta jag vet. Liksom. Jag tycker att alla människor ska tänka fritt. Och jag tycker väl att det är det, precis det hans budskap är. Att människor ska tänka fritt och självständigt. Men om du ska se ett avsnitt, se det senaste. Det är skitbra. Och så säljer han annonser på sina avsnitt här. Nej, han har ingen reklam. Ja, vad är reklam innan du börjar? Ja, det är 2 sekunder. Ja. Vad får man för det? 3 kronor, eller? Jag vet inte. Hur ska man ha råd att hålla på och driva en sån här kanal? År ut och år in. Ja, men det skulle vara något fel då, att det är medborgarfinansierat, eller? Han kanske får jättemycket pengar via Swish. Är det så? Är det Swish finansierat eller? Det vet jag. Jag vet inte. Men man kan ju swisha i alla fall. Kan man? Nu ska vi se. Står det något här? En dag sedan lade han ut det här avsnittet. Ska vi se vad det står. Vi står inför ett paradigmskifte av aldrig föreskådad omfattning i människans historia och tärningen är kastad. Skall Donald Trump tillsammans med Vladimir Putin, Recep Tayyip Erdogan, såsom Xi Jinping lyckas göra slut på 1000-årsriket och den djupa stat som verkat utan att synas de åtminstone 200 åren för att på så vis kunna exploatera alla världens länder. Absolut makt korrumperar ju som bekant något som realiseras globalt i form av exporterad Stockholmsbyråkrati, Stockholmsskola och Stockholmssyndrom. Syndrom, vad är det? Vad betyder det? Stockholmsbyråkrati. Ja. Får vi egentligen se något avsnitt, men det handlar väl om alltså maktkontrollen i Sverige via Wallenberg och Handelshögskolan som är deras skola. Och den här jag skulle säga att det handlar mycket om den här bilden av Sverige ute i världen som att vi är ett så stort givarland till resten av världen. Det ifrågasätter hela det grejen vad de här bistånden egentligen går till. Här finns det Swish-konto, National 621 1992, mottagare Sofia, Patreon, en hemsida. Och en Facebook-sida. Ja, men det går ju ändå att hanka sig fram på sånt här. Jag har ingen aning. Han kanske har pengar eller... Han kanske inte får in en spänn på det. Jag vet inte. Men kan du också liksom reagera? Det där är en sån kanal som jag menar... Som du måste vara 100% fokuserad på och lyssna på. Det är så späckat med information och vi är liksom inte vana med det i det här landet. Utan det är liksom Skavlan. Det är det som är den intellektuella nivån i det här landet. Men känner du dig liksom underskattad? När du kollar på SVT. Alltså känner du att de liksom... Hur säger man? Att de är fördummade. Eller liksom... Ja, att de inte... Gud, jag blir helt trött. Jag ser på SVT som ett Monty Python-avsnitt. Ungefär. Men känner du att SVT underskattar din intelligens? Att SVT underskattar min intelligens. Ja, du tycker Skavlan är banalt till exempel. Tycker du att SVT sänder för banala program? Att det inte är en utmaning för dig att kolla på dem? Att du hellre vill kolla på annat? Ja, nej, det är ju inget tuggmotstånd alls. Det är bara... Du kan ju vara helt hjärndöd och titta på SVTs nyheter. Det säger ju inte... Carl Norberg i sina program, då berättar han vad som ligger bakom de sakerna som händer i världen. Det berättar aldrig SVT. De berättar bara att det händer.
Och grejen är att det behövs liksom precis som om jag ska kunna förklara vad jag står för så behövs det mer tid än bara några sekunder i SVT. Men vad tycker du om den här liksom religiösa retoriken då? Så här, vakna, kom till ljuset. Alltså den retoriken hör inte i programmet. Utan det handlar om en alltså individens personliga utveckling. Jag vet inte vad man ska kalla det utan alltså det är hans alltså jag vet inte, man kan inte kalla det för humor kanske, men det är väl hans sätt att kommunicera på. Det är lite skämtsamt. Ja, vi kan fortsätta någon annan gång. Alltså. Det är intressant just nu. Man blir trött av att tänka på så mycket på detta. Fan vad bullrigt det var på gatan. Det kanske blir dålig radio. Ja, det lär ju höras, men det är ju bara, man kan ju... Kapar på 120 hertz eller kan jag kapa det på 200 hertz så försvinner det. Du kan få mixa det här sen. Invandringen då? Den är bara till för att polarisera. Hur då? Vänta nu tills nu har motorcykeln. Ja, skapa konflikter och motsättningar. Är den också liksom styrs den också av en dold dagordning i invandring? Ja, nu pratade jag om hur media rapporterar om att muslimer är livsfarliga terrorister och att hela landet håller på att bli islamiserat. Det handlar ju om att skapa konflikter mellan invandrare och svenskar. Och media har en jätteroll i att skapa det. Det finns ju ett politiskt intresse att skapa den konflikten också. Det finns ju politiska partier som vill ha den här konflikten. Vad tänker du kring det då? Hur då menar jag? Ja, alltså varför lånar sig media till den politiska konflikten? Det finns ju många alternativ media som driver den agendan också. Vad tycker du om det? Vad tänker du om det? Har vi för mycket eller för lite invandrare? Är det bra eller dåligt för samhället? Är det EU som försöker hålla på med något folkutbyte för att få bort svenska befolkningarna? Alltså jag är inte så insatt i den frågan, men... Är det PK-maffian som styr? Alltså jag tycker den är ganska... Jag tycker den är ganska ointressant. Jag tycker att... Eller, den är inte ointressant. Den tar ju upp jättemycket av medias fokus. Och den skapar en fruktansvärd polarisering. Och jag tycker att...
att det har blivit som det har blivit i Sverige. Alltså den här extrema polariseringen som vi ser. Oavsett om det är medvetet eller inte så... Och vilka är polerna då? Då är det, har du Sverigedemokrater på ena sidan och... Oavsett om det är medvetet eller inte så... Så är det Moderaterna och Socialdemokraterna som har skapat den motsättningen. I och med sitt agerande. Hur då? Tänker på Fredrik Reinfeldt. Öppnar jag hjärtan. Jag menar, man kan ju liksom inte... Man kan ju liksom inte göra... Så, utan att ha en plan för hur man ska ta emot och integrera, nej, få in dem i samhället. Det är ju ondska. Det är som om jag skulle bjuda hem. Det var ingen bra liknelse, men om jag skulle bjuda hem massa folk och bara tycka att det var jobbigt att de var här och inte ge dem något att äta och inte vara en bra värld, då skapar man ju en konflikt. Och då får de här stackars invandrarna ta den smällen att bli syndabocken i hela landet. Så ungefär ser jag på. Så för deras egen skull så borde de stanna kvar i Aleppo? Nej, det var ju inte det så. Ja, men om det är ondskefullt att ta hit dem, menar jag. Då måste ju det vara ett bättre alternativ. Men jag sa inte att det var ondskefullt att ta hit dem. Jag förklarar det. Jag sa att det var ondskefullt att inte ta hand om dem. Men så är det också en medveten strategi då, att inte sköta integrationen på rätt sätt för att skapa polarisering i samhället? Det vet inte jag. Jag vet bara att det är så. Det är det som har skett. Vad skulle Carl Norberg säga? Du får ju fråga honom om. Men det låter inte som att det är en viktig fråga för dig. Ja, nej. Eller... Alltså jag har ju väldigt svårt att köpa det argumentet att alla muslimer, för det handlar mycket om muslimer då när man kritiserar, att de skulle vara fundamentalistiskt troende liksom. Det tror inte jag, utan jag tror gott om alla människor i grund och botten, och att de jag kan ju ingenting om det här, men min personliga bild är att de är sekulariserade som vi. Och om man tittar på Mellanöstern så är ju det är ju trenden som sker där. Det håller inte på att radikaliseras, utan det håller på att sekulariseras. Det är min bild av det i alla fall. Och om man ser på medias rapportering så är det typ som att Sverige är det mest fundamentalistiska muslimska landet i hela världen. Är religion dåligt? Alltså det är en persons ensak, tycker jag. Om man vill ha en religion eller inte. Alltså religion, det är en tro. Jag som person tycker inte...
Jag tycker alltid att det är läskigt när människor tycker samma sak. Jag tycker att människor ska försöka tänka självständigt i så stor utsträckning som möjligt. Så därför så skulle jag aldrig kunna ansluta mig till ett trosamfund. Om jag skulle säga att du har en liten tro. Jag har en misstro mot medias rapportering till sin befolkning. Du är aldrig rädd att den kan bli fundamentalistisk eller få en liten religiös karaktär? Ja, jo, det är ju sådana frågeställningar man måste ställa sig dagligen om allting man gör, om det är rätt eller fel. Det handlar ju om allt i livet. Det är såklart att man har en kamp om det, men självklart. Det är som att det blir så mycket allvarligare nu. Förut var det alltid... Men det här är jätteallvarliga frågeställningar och ämnen. Och du var ju alltid rolig förut, du skämtade alltid. Du var liksom gladlänt. Men jag kan väl inte sitta och skämta under en intervju om de mest allvarliga frågorna i hela världen. Jo. Mellan oss två kan man. Jo, men det skulle ju misstolkas om det här kommer sändas någon gång. Ja, det är så. Det är bandspelaren som gör att du är allvarlig. Men det finns ju komiska aspekter av det, eller? Är jag helt indoktrinerad nu om jag tycker det? Hur då menar du? Ja, men arga män som sitter på YouTube och skriker in i kameran om olika sammansvärningar. Det är ju... Jag vet inte. Men jag vet inte vad jag har nämnt arga män som sitter och skriker om sammansvärjningar. Nej, det var jag. Det är min bild av mycket av den här miljön i USA. Ja, men den är ju... Det bygger på Alex Jones. De finns ju. Ja, absolut. De finns. Det finns ju... Du kan ju söka vilken information du vill på nätet. Du kan ju grotta ner i att jorden är platt. Mm. Eller att jorden är rund. Eller att, förstår du? Alltså, är jorden platt eller rund? Jag vet inte om jag ska svara på den frågan. Frågan måste ställas. Alltså jag kan inte personligen bevisa det. Men allting tyder på att vi har en rund jord. Ja. Allting tyder på att vi har en rund jord. Mm. Ja, bra. Nu är vi överens. Fast det är en jävligt spännande diskussion. Det finns ju en rörelse som kallar sig för Flat Earth. Som hävdar att jorden är platt. Det är så IQ-befriat. Och kolla gärna på något sånt program. De pratar om att det skulle vara någon som en ostkupa liksom, med att månen liksom åkte runt där uppe och ja, det går ganska fort och rasera den bilden, tycker jag i alla fall. Det är en riktig konspirationsteori. Det är inte säkert, vet du vad det kan vara? Nej. Jag tycker att hela företeelsen känns så jävla amerikansk. Så det kan vara medveten spriden desinformation. Från vad? För att sabba folk som har alternativa teorier om hur verkligheten ser ut. Så jag tror att det finns ett visst mått av information på YouTube som är som desinformation. Som ska få andra... Misskreditera allting på YouTube. Och då är det vilka som ligger bakom? Jag tycker det känns amerikanskt. Amerikanska staten typ? Nej, inte amerikanska staten utan... Alltså delar av den amerikanska staten. Alltså korrupta delar mellan
staten och näringslivet. Och ja, men visst, säg, det kan väl vara CIA eller något sånt som har någon sån här sjukt flummig idé att man ska påverka. Alltså, jag menar, alla stater försöker ju påverka informationsflödet, narrativet, till sin fördel. Gör de det? Ja. Hur då? Ja, den som har det här, nu citerar jag Carl Norberg här, den som har opinionen med sig kan göra allt och den som har den emot sig kan inte göra någonting. Nej, men vadå? Propaganda, det är ju stater som sysslar med. Propaganda är ju lika gammalt som Odysseen. Mm. Det är ett gammalt propagandaverk. Mm. Det kommer ju alltid finnas såklart. Men den är ju alltid mer eller mindre effektiv. Mm. Men några av dem, har du någonsin tänkt att några av de teorier som du tror på eller anser dig veta något om, att det finns politiska intressen bakom dem? Till exempel att misskreditera media. Ja, självklart. Alltså den åsikt du har om media, den delar ju du med extremhöger, rakt av. Ni har exakt samma syn på SVT. Och på mainstream, vad ni kallar mainstream media. Så där lever ja, ni. Det har inte jag en aning om. Det är klart du har en aning om det. Det är klart du vet att Donald Trump har liksom kritiserat media under hela sitt presidentskap. Det är klart du vet att Sverigedemokraterna har kritiserat svenska medier. För att de anser att vi har gett en felaktig bild av invandring och andra saker. Och det är klart du vet att det finns. Ja, men de måste väl kunna få göra det av sina skäl. Och de kan väl ha rätt. Det är väl ingenting som säger att det skulle vara falskt. De har väl rätt att göra det om de vill, eller? Ja, absolut. Men du har aldrig reflekterat över att det finns. De har ett politiskt intresse av att göra det. Så jag skulle inte kunna kritisera SVT till exempel då för att högerkrafter har monopol på det? Nej, det är klart du kan göra det. Men vad tänker du om att ni sitter i samma båt? Du kanske sympatiserar med dem? Med extremhöger? Ja, eller med Sverigedemokraterna eller med Donald Trump. Nej, det gör jag inte. Det är ändå en skala där. Det är inte liksom. Nej, när det gäller Sverigedemokraterna så tycker jag att de är. Jag tycker ju att alla politiska partier är ungefär lika dåliga. Vilka är minst sämst? Alltså jag hävdar att det finns liksom ingen motkraft inom riksdagen. Utanför riksdagen? Alltså jag är inte minst intresserad av alltså politik på det sättet. Så inget av det här liksom som vi har pratat om hittills har med politik att göra enligt dig? Det handlar om sanning och lögn? Alltså jag tycker att min bild blir mer och mer att det är de ekonomiska värdena som styr och att politikerna är underordnade det. De har inte så mycket att säga till om längre och det måste vi ändra på. Det är liksom det viktigaste i världen. Att, det är som en extremt klassisk marxism. Nej, jag är absolut inte marxist. Varför då? Nej, jag opponerar mig. Alltså, jag opponerar mig mot att ha en sån
grupptillhörighet. Jag ser fara med människor i grupp som inte tänker självständigt. Du vill vara fri. Ja, jag vill att alla ska vara fria. Känner du dig fri? Ja. Men jag känner att det finns stora problem i samhället som vill inskränka min frihet. Men du känner att du har genomskådat någonting? Mm, det gör jag. Det känner jag. Och du känner dig upplyftad? Alltså, det krävs ett extremt starkt psyke att orka gå igenom det jobbet. Att revidera hela sin världsbild. Och inse att världen är mycket mer komplex än den man har blivit matad med. Det är därför jag tror att många människor är livrädda för att ifrågasätta sin världsbild. Av just den anledningen att vad finns det då att hålla fast i? Mm. Men du har landat på fötterna. Alltså det är väl vadå? Eller vad, alltså jag ser inte något alternativ riktigt. Det är väl en ganska naturlig del i en persons liv att vilja försöka förstå sin samtid och sin omvärld. Skäms du för den du var förut? Nej. Alltså jag är ju precis samma person. Eller? Jag förstår inte frågan. Nej, men om du menar att du har liksom omvärderat hela din världsbild. Du har liksom vaknat upp. Du har varit lurad tidigare. Kan du skämmas över att du var så lättlurad förut? Eller spelar ingen roll? Nej, men alltså det handlar ju om också vilken situation man befinner sig i livet. Om jag hade alltså det handlar ju om slump, och det behöver inte alltid vara liksom vägval man har gjort aktivt som gör att man hamnar där man hamnar i livet. Nej, ska gudarna veta. Jag menar, om jag inte hade blivit totalsågad av media när jag gjorde skivor på 90-talet, då kanske jag hade turnerat som musiker nu och haft ett helt annat fokus i livet. Hatar du med det? Nej, hat. Jag vet inte om jag känner någon hat emot media. Jag kan bli provocerad ibland av det. Men mest av allt så blir jag konfunderad och vill veta hur de liksom kan få ihop den här världsbilden som de förmedlar. Om de tror på det själva eller om de inser att det är det här de ska förmedla, att de bara går. Alltså jag menar, om jag var journalist, då skulle inte jag kunna, nu kommer vi in på din fråga som du ställer, jag skulle ta det på allvar, jag skulle liksom jobba dygnet runt för att försöka avslöja sanningen. Men jag tycker inte att det sker. Du kan ju bara se på Estonia till exempel liksom. Som där har man ju blivit kritiserad att man har trott att det ligger någon konspiration bakom det.
i alla år liksom. Och nu kommer det fram. Det som jag redan visste liksom. Vad visste du? Ja, att det smugglades vapen. Och att svenska regeringen har försökt mörka det hela tiden. Det är inget konstigt att säga det idag. Är du övertygad om att det är bevisat nu? Bevisat vad? Ja, att Estonia sänktes. Sänktes? Alltså, det finns den här Dplay-dokumentären, reser jag jättemånga frågetecken runt om vilka som har finansierat den och till vilket syfte. Alltså vem som har finansierat den dokumentären? Ja. Har du någon teori? Nej, det är bara att kolla om man gör lite undersökning så kolla vem som äger Discovery. Som jag tror jag äger. Okay. Dplay. Vilka är det då? Det är någon, jag kommer inte ihåg vad han heter, men jag skrev något om det på Facebook. Det är någon snubbe från Brooklyn, eller det kanske till och med var Queens. Där kommer Donald Trump kommer från Queens. Och den är ju extremt välproducerad. 5 timmar lång. De har till och med åkt ner till Turkiet eller vad det är. Jag har hittat någon gubbe som gick på där. Och de visar de här bilderna i filmen. De släpper ner den här dyklinan. Så släpper de ner ROV eller vad det heter. Och så direkt. De hamnar precis rätt. Och så bara kommer de och filmar hålet där. Och sen är det klart liksom. Det finns inga tidskoder på. Och positioner på kameran som det brukar vara liksom. Och sen kommer det fram efteråt att de har filmat ett hål till som de inte visar av journalistiska skäl. Vad är det liksom? De letar efter ett hål så hittar de 2, men de väljer bara visa 1. Så den är bullshit helt enkelt? Jag vet inte. Den är inte. Jag tror nämligen att du kan ha alldeles rätt i det. Mm. Att den är bullshit. För den är ju. Den lanserar ju egentligen bara gamla konspirationsteorier som redan har avfärdats för länge sedan. Diverse haverirapporter. Va? Men Martin. Ja. Du vet väl. Att Mona Sahlin sponsrade ju Chalmers utredningen. Okej. Okay. Ska jag reagera nu på att du nämner ordet Mona Sahlin eller vad då? Nej, men Chalmers gjorde en utredning när de bjöd in världspressen med en modell av Estonia i en bassäng där de skulle visa hur sjunkförloppet gick till. Mm. Vad de inte berättade för den samlade pressen var att de hade byggt in ett hål som de utlöste med en fjärrkontroll under processen. Okej. Säger vem? Säger den Chalmers-forskaren som gjorde experimentet. Ja. Men. Ja, men skitsamma. Men sänktes Estonia eller inte? Det där är inte. Du tror inte på Dplay-dokumentären och du tror inte på dem som hävdar att Estonia sänktes för att bogvisiret slogs av i Högsjö. Carl Bildt gjorde ju det uttalandet på natten efter att han visste att bogvisiret hade, att det var det som var orsaken till förlisningen. Okej. Okay. Hur kunde han veta det? Hur fan kunde han veta det? Han sitter på en fest i Stockholm. Men så här tror jag är någon grundläggande skillnad mellan hur vi tänker. I min värld så säger folk saker. De gör saker. Fast han hade ju rätt. Det visar sig att det var så. Ja, ibland har man rätt, ibland har man fel. Och liksom mycket här i tillvaron styrs av slump, tillfälligheter, infall,
finns inte alltid en stor plan. Men här, du verkar inte tro på någon av sidorna i Estonia. Historien. Det verkar som att du bara vill att det ska vara något oförklarligt mysterium. Nej, men det här är ett jättebra exempel. Så här är det med all information. Alltså du kan inte tro på den ena sidan bara för att den ifrågasätter den officiella bilden. Det finns ju liksom 10 agender i det här Estonia. Det finns ju liksom Estland har en agenda, Ryssland har en. I den här senaste kom det fram att MI6 skulle ha en agenda i det. Men vadå agenda svenska... i det? Hur kan man ha agenda i att en båt sjunker och människor dör? Men, förlåt, ett intresse. Intresse av vad? Alltså att de är parter i konflikter. En konflikt om vad? Svenska regeringen har ett intresse. Av vad? Vad vill de? Vi kan börja med att svenska regeringen har ett intresse och svenska företaget. Det finns massor av... Om jag frågar så här, ville någon av de här parterna att båten skulle sjunka? Det kan inte jag svara på. Det kan ju ha skett en olycka. Det finns ju alltså... Det måste ju utredas. Det måste hela jävla båten måste tas upp eller så måste den skannas på botten. Det finns sån teknik nu så man kan liksom skanna den så att man kan se varenda jävla bult på den. Men jag vet inte om det någonsin kommer säkerställas exakt vad som hände. Men är det som att det är lite härligt att det finns ett oförklarligt mysterium som man kan hålla på och... Det är inte så härligt för de anhöriga till de 800 människor som dog. Nej, det är klart inte det. Nej. Och det, i min värld, de ser jag som offer när konspirationsteori sprids. Alltså man kan tycka att mycket konspirationsteorier bara är ofarliga eller en lek, tankelek. Man sitter i någon YouTube-kanal, spekulerar vilt kring massa galenskaper. Men att det faktiskt finns offer. Och de anhöriga till Estonia offren är enligt mig offer om det sprids en massa falska konstiga teorier om varför båten sjönk egentligen. Fast jag vet inte, du verkar inte vara så insatt i det här. De förtjänar väl att veta sanningen? Ja, om det finns någon annan sanning än det haveriutredningen kom fram till. Ja, nämligen att bogvisiret slogs av på hög sjö. Ja. Men det är... Och oförsiktig framfart av båten. Ja, men det är ju inte sanningen. Det är inte sanningen. Nej. Men sanningen, du vet inte riktigt vad sanningen är. Nej, hur ska jag kunna veta det? Jag vet inte, du kanske hade snubblat över den någonstans. Eller... Nej, det är ju bara, jag kan ju bara spekulera i vad som är sanningen. Men det som vi vet är att det har skett militära transporter där tull... Kan du ta den här så att det inte skrämmer ihop? Det har skett militära transporter där Tullverket är inblandade. Det kom en utmärkt SVT-dokumentär 2004. Av Lars Borgnäs. Ja, just det. Han kommer ifrågasättas hårt i nästa nummer av tidningen Filter. Mm. Men Filter är ju en sån här, de publicerade ju Skandiamannen också. Jag har inte någon stor trovärdighet för Filter kan jag säga. Varför då? Jag säger det, för att de publicerar Skandiamannen. Och du tror inte på Skandiamannen som Palmes mördare? Det är det värsta bullshit. Det är det värsta idiot. Men skitsamma, nu pratar vi om Estonia. Mm. Jag tycker att den tulltjänstemannen är väldigt trovärdig som säger att det var elektronik som smugglades två dagar innan. Men visst, det kan ju visa sig att det är falskt. Eller så kan det visa sig att det är sant, men att det inte har någonting att göra med att båten sjönk. Nej, men 3 oberoende vittnen som åkte på färjan har ju sett militärtransporter köras ombord. Mm. Färjan var ju försenad 15 minuter och de sista fordon som körde på färjan var militärfordon. Till och med det kan vara sant utan att det betyder att båten sjönk på grund av det.
Allt behöver inte hänga ihop. Nej, men varför bygger man in ett hål då som man utlöser med en fjärrkontroll och inte berättar det för journalisterna? I någon sorts modeller? Ja, inga bra. Nej. Jag vet inte ens om det stämmer. Men... Jo, det stämmer. Okay. Och varför, alltså det är också Göran Perssons det här som han tillsätter som utredare som destruerar alla handlingar efter att han har utrett och kommer fram till att det inte fanns någon mörkläggning av det. Det är jävligt konstigt. Det kan vara sant i alla fall. Ja, men det... Du måste fortfarande ha ett bevis på att det har liksom sprängts en torped, krockat en ubåt eller någonting annat. Och det finns inget sånt. Det finns ju bevis på precis hålen. Som att om du ska bevisa att... Det är ju dykare som har varit nere och filmat hålen. Ja, de har filmat ett hål i båten. Nej, två hål i båten. Nej, alltså för 10 år sedan. Ja. Så har de filmat hålen. Ett hål i båten. Ja. Ja, precis. Som en typisk sånt hål som spränghål. Uppstår när... Spränghål. Nej, det finns ingen spränghål. Jo. Uppstår det. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej, det finns inget spränghål. Det finns ett hål som kan ha uppstått när båten landar på sjöbotten. Nej. Eller visst. Du hänvisar till ett test som gjordes på de metallbitar från Estonia där man påstår sig hittat rester av sprängmedel. Jag kan visa bilder på sprängpaket och som sitter fast som inte har detonerat. Och på Estonia? Ja. Och jag kan visa bilder på Guttarabes dykning. För det var väl... Ja, och hon hade fel. Nej. Jo, därför att de tester hon gjorde, det var inte sprängmedel. Det var rester av blästringen av stålet. Man blästrade med stålkulor. Ja, det är en expert som säger det, men det finns ju 3 andra som hävdar motsatsen. Hon blev väl sparkad sen, blev inte det? Guttarabe? Mm. Ja, hon kanske hade fel helt enkelt. Det finns ett spanskt dykarteam som är anhöriga som var nere och filmade de här hålen för 10 år sedan ungefär också. Det ligger kvar på YouTube. Men okej, om man ska ha... Så det är inget nytt det här som Dplay gör egentligen. Det där hålet de har filmat då? Det är inget spränghål. De säger att det är ett hål av någon båt som har kört på Estonia. Man måste ju för fan välja... Om man ska säga så här... Estonia sjönk på ett onaturligt sätt. Då måste man ju säga, var det en ubåt som krockade eller sprängdes det? Mm. Man kan inte ha, du kan inte få både och, liksom. Nej, jag säger det. Båten måste ta upp. Man måste ta upp båtjäveln. Varför ska man göra det så länge det inte finns någon hållbar teori om hur den sjönk? Nu kan jag, vad skönt att egentligen kunna argumentera emot för att jag har läst på lite grann. Jag tror inte på det där. Men visst, man kan ha olika åsikter om detta. Men jag tror bara inte på det. Nej, men det är ju din... Vi kan ju inte veta. Jo, till slut kan man veta. Till slut så måste det finnas bevis. Till slut måste man ha en teori. En alternativ teori än vad haveriutredningen har kommit fram till. Och så måste man kunna bevisa den teorin för att man ska kunna hävda att det har gått till på något annat sätt. Man kan ta 2 olika teorier och massa saker som inte är riktiga bevis. Det går ju alltid att frågasätta allting. Och det är det jag undrar. Liksom, det är klart, det är en... Jag vet inte. Man vill ju veta bäst. Jag vill ju ifrågasätta mycket. Men... Eller? Känner du liksom att du gör det jobb som journalisterna borde göra? Nej, det har jag verkligen inte tid till. Men jag gjorde ju det när jag gick ner och filmade demonstrationen. Då gjorde jag verkligen det. Jag hade tänkt att jag skulle få 1000 visningar. Max, om det hade gått riktigt bra.
Är det ett mått på att det du gör är sant? Du får mycket visningar. Nej, men det tyckte jag att jag förklarade tidigare. Nej, jag vet inte. Du förstår väl orimliga i den frågan? Ja, det var kanske en taskig fråga. En dum fråga. Ja, vi behöver lunch, va? Ja, men alltså det enda det bevisar det är ju att det fanns ett intresse. Har hela världen gått och blivit galen? Har alla hjärnor slutat fungera? Har alla hjärtan slutat att slå? Har alla människor börjat förstå? Vi gör ju bara som de andra, och de andra gör ju bara som oss. Vi är bara en liten del av något större vi inte förstår. Har hela världen gått och blivit galen? Har alla hjärnor slutat fungera? Har alla hjärtan slutat att slå? Hela världen.